Hejsan hejsan och välkomna till den här miniföreläsningen som avser att diskutera frågan vad gör unga på nätet? Jag som pratar heter Jörgen Holmberg och jobbar som adjunkt vid Högskolan i Gävle vid ämnesgruppen för didaktik. Jag är väldigt intresserad av didaktik och det som man nu mer pratar om som IT-didaktik, det vill säga hur man kan använda IT som resurs för lärande. Men jag intresserar mig även för vad unga gör på nätet. Och ja, vad gör de då på nätet? Den här bilden kan förmodligen vara till någon ledning. Jo, de umgås och kommunicerar. Oftast är det här sånt som man gör med personer som man redan känner. Men naturligtvis så har man även kontakt med människor i andra länder då. Det är ju en av de absoluta fördelarna med just IT och sociala medier, att man kan nu hålla kontakt med människor som man förut kanske aldrig ens hade träffat på den gamla goda tiden. Internetanvändande kryper också längre och längre ner i åldrarna. Ungefär en tredjedel av barn i åldrarna 3-5 använder internet någon gång i veckan sådär. Som ni ser. Och källan till den statistik jag här kommer att presentera, den är hämtad från Olle Findahls Svenskan och internet som publicerades 2009. Det finns även en annan skrift av Findahl som heter Unga svenskar och internet, som fokuserar än mer på ungas användande. De allra flitigaste användarna av de unga, det är 16-25-åringarna. Och de använder internet ungefär 16 timmar i veckan. Och då pratar vi alltså om hemmaanvändande här. Av de 16 timmarna tillbringar, alltså en av de 16 timmarna vid, eller på internet så att säga, tillbringas i skolan. Alltså man sitter uppkopplad ungefär en timme i skolan med 15 timmar hemma. Och ofta då också ensam på sitt rum. Så det är uppenbart att många unga har en positiv bild av internet och använder internet väldigt frekvent. Och det är alltså så att idag har alla, i stort sett alla unga och även medelålders tillgång till internet. Förut pratade man om den digitala klyftan och då menade man alltså den här skillnaden i tillgång till internet. Men idag har den här i det närmaste suddats ut. Däremot så börjar man notera en annan klyfta. Och det syftar just på det som står här, det vill säga hur man använder internet. Man börjar prata om den andra digitala klyftan. Och det man menar med det här, det är att nu har allra flesta tillgång till internet, men det är väldigt stor skillnad på hur man använder det här mediet. Att titta på YouTube, att spela dataspel, det är ett sätt att använda internet. Men man kan också använda internet för att knyta sociala kontakter, för att umgås i olika gemenskaper som så att säga ger en ett försteg i skolarbetet till exempel. Och den här andra sortens digital klyfta, alltså hur man använder internet, som man börjar diskutera nu. Och här har skolan en viktig uppgift för att vara med och så att säga överbrygga den här klyftan. Det är väldigt vanligt som sagt att man umgås på olika sätt på nätet. Som ni ser här, 3/4 eller 75% av 16-25-åringarna är med i någon sorts nätgemenskap. Och Facebook har väl inte undgått någon. Nästan hälften av Sveriges invånare är numera användare på Facebook. Åtminstone har vi 4 miljoner registrerade användare. Sen kan väl man tänka sig att några har flera konton möjligen. Men för att summera det hela, det är viktigt att hålla koll på vad kompisarna gör. Därom råder ingen tvekan. Som jag nämnde så kryper internetanvändandet allt längre ner i åldrarna och de allra yngsta spelar företrädesvis enklare spel, tittar på video, Bolibompa-webben är väldigt populär.
Och just när det gäller YouTube som jag skriver lite grann om här, så finns det en rolig historia om en 4-åring som var ute och gick med sin mamma och hittade en vattenpöl där han ville hoppa och plaska. Men efter en liten stund så sa man att vi måste gå hem nu, de hade bråttom hem av någon anledning. Och på vägen hem så säger 4-åringen: titta YouTube när vi kommer hem. Han hade alltså den föreställningen att i stort sett allt som görs och allt som händer kan man titta på YouTube. Men det är väl inte sant, eller? Ja, en hel del finns det där i alla fall. Och en annan grupp som använder internet väldigt mycket, det är unga kvinnor. Och det de gör till stor utsträckning, det är att de bloggar, det har de gemensamt. Nästan 70% av kvinnorna i åldersgruppen 16-25 läser bloggar, och 40% av de här har en egen blogg då. Och även yngre tjejer bloggar väldigt mycket. Och bloggarna, de handlar ofta om det egna jaget, den egna upplevelsen, en hobby man har och så vidare. Och den här bloggen, youngforever.se, den lovar jag mina elever att jag skulle visa. För jag jobbar som gymnasielärare också deltid, och det här är en blogg som de har gjort. youngforever.se. Gå gärna in och läs den. Så, nu har jag gjort det jag lovade. Unga män, vad gör de? Ja, det här är väl en av stereotyperna man tänker på när man tänker på den unga mannen och på internet. De spelar spel och fildelar i stor utsträckning, och de är de största användarna av internet. Och här tänkte jag visa en liten så kallad presi om just det här med synen på IT då. För som jag nämnde, så det här med spel och fildelning är någonting som har fått väldigt stort utrymme i media, trots att det ju inte är så att säga det som huvudsakligen sker på internet. Och just det här med mediebilden skulle jag vilja diskutera lite ofta, eller lite mer ingående. Vi har ofta som vuxna en syn på internet som man kan fundera på hur den har uppstått. Vilken av de här två barnen skulle ni helst vara förälder till? Man skulle kunna tänka sig att det är samma barn till med en gul t-shirt här några år senare bara. Ja, svaret blir ofta den här killen som ligger och läser en bok. Medan den här taniga ynglingen som sitter framför datorn inte får lika många röster. Men skenet kan bra. Titta här. Där ligger den här lilla parven och läser. Och den här ynglingen då, vad är det han gör? Jo, han skriver en att göra-lista. Det här är det som ligger, som han prioriterar allra högst just nu. Vill använda den här bilden bara för att illustrera lite att vi färgas väldigt mycket av media när vi i vår bild av internet. Och en av de här sakerna som man ofta tar upp, det är internetberoendet och riskerna för det. Och det ska väl naturligtvis inte underskattas. För det finns personer som är online då väldigt många timmar i veckan. Men i den här undersökningen som Findal har gjort så är det knappt 10% av de tillfrågade som upplever att de gör det här ofta. Och 3% säger att det händer mycket ofta och upplever det som ett verkligt problem. Men som sagt, det här med att umgås och bygga personliga nätverk är någonting som verkligen ungdomar ägnar sig åt. Och som ni kan läsa här då, så finns det oftast personer som man träffar i verkliga livet, men i de här nätverken så ingår även människor från andra delar av landet eller världen då. Och det här personliga nätverken då, PLN som man brukar kalla det efter den engelska, en engelsk term, Personal Learning Network, det blir viktigare källa till information och åsikter. Och det måste vi vara medvetna om. Internet är alltså nu en plats där ungdomar socialiseras. De kan träffa på den här mannen eller andra för den sakens skull. Och jag tänkte även här så att säga illustrera med en liten sån här presi som det kallas. Jo, tillbaka till de här två pojkarna då, som sagt. Hur
vilken inblick har vi i våra barn och ungas liv på internet? Förr i tiden när dottern kom hem med den här killen så fick man en föraning i alla fall i vilket sällskap hon umgicks, så att säga. Och det kanske var dags att ta ett litet snack, kan man tänka. Men idag så kan det vara den här killen som dottern kommer hem med. Och han kan skriva den typen av att göra lista som vi nyss såg, eller någonting annat. Det är väldigt sällan i alla fall som han ser ut så här, och att det är lika tydligt vem man umgås med via nätet. Så det kan vara viktigt att tänka på.